Her ved Arjaurefossen bor familien Dahlsten og 6 andre familier, der alle har noget at gøre med vandfaldsvæsenet, og som på en eller anden måde er beskæftiget med driften af elværket. Hans Dahlsten er overmekaniker ved kraftværket. Pappa, vad är klockan? Hon är 6:15. Nu måste kliva upp för nu går jag till arbete. Ja, men pappa, vi ska fara upp till Hemavan och bada idag. Jag måste få pengar. Mycket är det då? 5 kronor. Ja, du får vänta till mamma kliver upp och så frågar du henne. Mhm. Jag går ut och bada. Ola, nu måste du också vakna. Varför det då? Det är morgon nu. Vad pratar om det? Nej, Att jag sköt en älg. har du skjutit en älg då? Ja. Men vilken tur att det var bara en dröm. Nej. För den får man ju inte skjuta förrän efter 1 september. Då hade ju du fått lite kött. Ja, men det var tur du bara hade drömt. Men så jag sköt med pappas stora mauser. Men nu måste du skynda dig och kliva upp du också. Ja, men så. Klyftigt. Mycket klyftigt. Kom det till. Ja, det är ett mål. Läste du Kalle Anka? Väga var billig. Ja. Lyck. Halva priset till den. Mamma! Ja. Du, när jag vaknade sa pappa att jag skulle få pengar utav dig. För du vet ju, vi ska ju fara upp till Hemavan och bada. Ja visst, det var då ni skulle till Hemavan. Ja. Hur mycket behöver du då? 5 kronor. Ja, det ska du få. Ja. Och så får du absolut inte glömma bort det där pappret du skulle ha till skolan. Ja visst, jag var bra att du kom på. Ja, du får inte glömma det. Nej då. Nej, farbror. Sitter och läser Kalle Anka. Ja. Är det spännande? Va? Ja. Menar du jag har gjort ett väldigt fynd? Ja, men. Ska du få 10 påsar till tid? Landets mest Hej. Sluta med det där, din idiot! Aha, det fick du. Sluta med det där, jag måste hinna till skolan. Du blir ingen finare för om du sitter så där i 6 timmar i så fall. Du sitter där i miljoner år, du blir ingen finare, du blir bara fulare. Slut blir en häxa. Hihi, häxa. Häxa. Ska du ha fika med det sen då? Jo, jag var borta hela dagen. Hejsan. Så ska jag göra ordning det smörgåsar. Jag har köpt den och den är min. Oj. En till dig. En till dig. En till mig. En till Ja, så gott. Du vill ha te? Varsågod. Måste ha något smörgås. Hej Harriet. Hej, var det klar? Nej, vet du vad? Klockan är bara 7:15. Sätt Harry det. som har kommit. Har du varit vaken tidigt idag? Ja. Va? Ja. Du har väl fikat, men vill du ha lite juice så? Ja, tack. Då får du ta glaset här. Du kan sätta det där med va? Ska du ha en smörgås med? Ja. Det hjälper dig. Nej, nu måste jag gå. Jag måste äta upp bordet också för jag springer ju. Åh, vad jag är trött. Ja, jag går. Mamma väckte mig här 6:30. Och där är friluftsdag. Ja, visst, jag får ner då. Kom här under vad vi har idag. Ja. Nej, då var det friluftsdag va? Ja. Jag glömde ju ta med mig det där. Men det får du lov att vara för jag ser att bussen kommer där uppe. Du måste skynda.
Du Hasse, den här brandpumpen, var det i veckan vi skulle montera ner och skicka iväg den? Nej, men jag tror vi tar något veckan. Ja, just det. Jag ska bara fråga om det. För du tar väl vakten åt mig som vi kommer överens om? På söndag, ja. Jo, jag har ju lovat det, så det kommer bra. Ja, men det är fint. Ja, men då får jag hem för det. Ja. Hej med dig. Hans Dahlsten er funktionær. Han får en ret god fast månedsløn. Hans arbejde består i at sørge for, at kraftværkets mekaniske dele er i orden. I sin tjenestebil kører han fra kontrolrummet og værkstederne ned i bjerget under søen, hvor store mængder strømmende vand får turbinehjulene og strømgeneratorerne til at rotere. Kraftværket producerer elektrisk strøm, der går ind på elnettet. Det er dyrt at bygge kraftværker, men de er meget billige i drift. Mens Hans holder sine maskiner i fineste stand, er Berit i gang hjemme i huset et par kilometer derfra. Børnene er i skole i Tärnaby. Alle husene i Arjaura er bygget af vandfaldsvæsenet, der overlader dem til medarbejderne mod en ret lav husleje. Vattenfall er en god arbejdsgiver. Guderianska skolan er Tärnabys kommuneskole, og dens elever kommer fra nær og fjern i det store skoledistrikt. Skolen er delt op i forskole og et lav, et mellem og et højstadium. Eva går i 5. klasse, der hører til mellemstadiet. De har lige haft orientering. Et frikvarter varer et modul eller 20 minutter. Det er sjældent, at alle klasser på mellemstadiet har frikvarter samtidig, så der er god plads til at lege på. Hele dagen fra kl. 8.20 til kl. 15 er delt op i 20 minutters perioder, og 5. klasses lektioner varer 40 eller 60 minutter. Eva har de samme fag, som man har i en dansk 5. klasse. Hun har selvfølgelig svensk i stedet for dansk, men ellers er der matematik, engelsk, træ- og metalsløjd, håndgerning, tegning og gymnastik. Femte klasse har svensk. I et kvarters tid har eleverne hver for sig fordybet sig i nogle svenske tekster, men nu bestemmer deres klasselærerinde sig for, at resten af lektionen skal bruges til stilskrivning. Gå tillbaka till era platser.
Här tog jag också. Paul och Tony är också klara, fint. Då ska vi göra någonting helt annat. Ta och öppna era bänklock. Plocka fram 2 föremål. Ni ska arbeta 2 och 2. Ni 2. Och ni. Vi ser hur ni bestämmer. Och ni jobbar 3. Nu blir vi utan. Varsågod. Nu ska ni skriva en saga. De här 2 föremålen som ni har plockat fram ska vara huvudpersoner i sagan. Ge dem gärna namn. Det blir skojigare så. Och kom ihåg, i en saga kan precis vad som helst hända. Sätt igång. Nej, men nästa dag satt hon och viskade med rätt och så kom det någon ny och sa vad är det lilla vän? Ja, men det är inte, de kanske inte vet om det är unga typer eller vem det är. Og så er det spisetid. Klokken 11 styrter alle eleverne fra mellemstadiet de 150 meter fra skolen til turisthotellet. Tidligere fik de varm mad i skolens spiselokale, men kommunen fandt ud af, at det kostede det samme at lade turisthotellets køkken ordne middagen til skolens elever. Eva kan godt lide skolemaden. Intet under, for den består for det meste af de samme retter, som hotellet serverer for turisterne. Og de skal jo betale for maden. Efter spisningen skal Eva have sløjt, indtil Berit for en sjælden gang skyld henter hende ved skolen i bil. De skal nemlig ud og købe ind til familieudflugten i weekenden. Visst, jag mina solglasögon, de måste jag ju ta.
Åh, Penny. Vad är Penny? Fisk till middag då. Nej men fy fan. Det är väl gott. Vi ska göra det ikväll. Ja, visst är det fint väder idag. Hänger du med? Är du med?